På sidan av fotbollen så inspirerar eh, positiva människor, eh, organisationer och grupper som jobbar tillsammans mot ett mål och lyckas med det. Eh, saker som på något sätt får människor att bli inspirerade, glada och eh, en utveckling och givetvis eh, saker som, som gör att man får framgång och vinner. Det är alltid spännande. Eh, det finns så, utanför fotbollen, musik kan inspirera på ett bra sätt. Eh, eh, film kan inspirera. Eh, en trevlig eh, middag med, med goda vänner i, i, i en härlig miljö kan inspirera. Resor inspirera Jag hade som mål att besöka alla världsdelar innan jag var 30. Och det klarade jag faktiskt, så att jag tycker om att resa senare andra miljöer och andra kulturer. Så så lite sådana saker utanför det fotbollsmässiga. Ja, det har ju varit, ett, som du säger, ett väldigt eh, lärorikt år. Ett väldigt värdefullt år. Fått fylla på med mycket energi. Eh, fått mycket inspiration. Varit ute och rest extremt mycket. Besökt många olika länder, olika klubbar. Träffat tränare, träffat ledare. Inte bara i fotboll utan andra idrotter också. Komplexiteten i fotbollen är en sak som har varit väldigt slående, hur man ser på olika... Hur man ser på samma fråga ifrån väldigt olika perspektiv. Mellan Tyskland och England till exempel. Men också inom England så ser man väldigt olika på olika frågeställningar. Träningsmetodik har varit något som jag har tittat på ganska noga och inte minst det här, den fysiska delen som Tidigare har varit ett flaggskepp för svensk fotboll där vi har tappat ganska mycket nu de senaste åren och där vi har en del att ta i fatt igen då. Eh, Tempot i spelet, snabbheten, förmågan att kunna behandla bollen, fatta snabba beslut, eh, förflytta bollen och spelarna snabbt från en position till en annan över planen. Eh, där finns det bitar som, som är väldigt eh, viktiga att utveckla i ett internationellt perspektiv. Flexibilitet i försvarsspel, inte minst, där det, man kanske tidigare har spelat försvarsspel utifrån ett visst formulär och haft en väldigt tydlig grundfilosofi exakt hur man ska jobba med det defensiva. Idag så blir det mera olika, olika sätt i försvarsspelet som flyter samman lite grann. Det finns en flexibilitet i, mellan täckning och markering till exempel. Man måste ha möjlighet att kunna försvara både med ett högt försvarsspel och ett lågt försvarsspel. Den dynamiken måste finnas i laget och då kommer vi mycket på spelarnas defensiva speluppfattning, hur man kan läsa av situationen och fatta bra beslut där. Och det går inte bara att hålla sig till ett formulär utan spelarnas defensiva speluppfattning blir viktigt för att få ett så bra effektivitet som möjligt i försvarsspelet. Bland annat då. För mig är ledarskap väldigt situationsanpassat. Jag tror inte att man kan behandla alla människor lika. för det är Alla människor olika, alla grupper är olika. Och det är väl också något som man har lärt sig med åren, att det går inte att ha ett speciellt sätt att hantera allting på. Utan varje grupp är unik, varje miljö är unik, varje förening har sin kultur och sitt, sina värderingar och sitt fundament. Och där är den viktiga viktig uppgift för en ledare att eh, ha en viss form av anpassning till det stället man är i. Är man tränare i exempelvis Tyskland så finns det en viss kultur där man förväntar sig att ledaren ska vara på ett visst sätt i Tyskland för att eh, lyckas och då måste man kunna anpassa sig till det. Även inom Sverige finns det olika kulturer och olika sätt att att hantera olika miljöer och personligheter även inom svenska klubbar som gör att man får ha lite granna känsla för det och anpassa sig till den miljön som man är i. Så det är en mix mellan ett, en grundfilosofi, ett fundament, men också en anpassning till den miljön som man är i och inte minst att man har en situationsanpassat tänk till Spelare A behöver behandlas på ett sätt och spelare B på ett annat. Och det känner jag som en jätteviktig del och där lär man sig för varje år som man håller på. För det är en extremt komplex fråga. Det är en väldigt hög procent av spelare, personerna i omklädningsrummet som kommer bytas ut. Så det blir en helt ny grupp. Man brukar säga att byter man ut en 3-4 spelare så har gruppkonstellationen ändrats. Vi kommer byta ut över hälften av spelarna. Så att det det blir en helt ny grupp och det kommer att vara en otroligt viktig arbetsuppgift för oss väldigt tidigt nu att sammansvetsa den här gruppen och få ihop den på ett bra sätt. Vi kommer börja redan i tidigt här i januari och åka iväg till Turkiet och, och, och det blir ju en viktig del på det läget att göra aktiviteter och, och, och ha en verksamhet här som gör att vi svetsar samman gruppen på ett bra sätt. Vem som bor med vem till exempel är en sån här viktig faktor. där. Sen kommer vi ha ett, eh, två dagars aktivitet på Stenungsbaden här i slutet på januari. Där vi kommer tillsammans, spelare och ledare, lägga upp eh, mål, riktlinjer, eh, och överenskommelser för hur vi ska förhålla oss till varandra och hur verksamheten ska vara på olika plan. Vi pratar om den yttre ringen och den inre ringen. Den inre ringen det är frågeställningar som spelargruppen inte har någonting med att göra. Där bestämmer vi helt och hållet själva vad det gäller ledarna, som, hur det ska vara. Men sen finns det andra frågor som ligger i den yttre ringen. Där får spelargruppen vara med och vara delaktiga i, i den processen om hur vi ska ha det där. Och det kommer vara två dagars väldigt viktiga, viktigt arbete och den processen där är viktig. Den kommer vi ha i slutet på januari månad ihop med spelarna. Mm. När, när vi kör igång nu så blir det ju ett antal saker som, som vi kommer betona ganska mycket. Givetvis det här med laget, gruppen, teamet. Att vi sätter laget väldigt, väldigt högt i allt vi gör, både vad det gäller spelare och ledare och vi tillsammans. Teamarbetet kommer vara extremt viktigt, för få ihop gruppen. Glädjen, en annan viktig käpphäst för min del. Jag tror mycket på att en glad spelare är en bra spelare. Och Det kommer vi försöka hålla så högt som möjligt. Sen kan man inte alltid gå omkring och vara glad för ibland så behövs det lite aggression och man blir förbannad och smäller på varandra och, och man förlorar och blir lite sur och så vidare. Det är en naturlig del i en elitverksamhet. Men att ändå på något sätt känna en glädje och en hunger och en stimulans av att få känna den stoltheten de att vara med i Blåvitt. Det kommer vara viktigt. Andra saker är ju lojalitet och, och respekten av att leva och förhålla sig till det som vi bestämmer att så här ska vi ha det. Och inte ha spelare som tar, någon, tar sig frihet att gå utanför den ramen. Det är också viktiga, viktiga fundament för att det ska funka. Sen blir det ju träningsmässigt mycket koppling till, kanske i början här blir det mycket fysisk inriktning på, på vår träning. Men vi kommer börja jobba med vårt anfallsspel ganska så tidigt. Vi kommer börja jobba med anfallsspel redan i Turkiet. Normalt sett så börjar man med försvarspelet och så bygger man det och sen så bygger man på anfallsspelet efterhand. Vi har tänkt att göra tvärtom i den här försäsongen och känna på det och börja jobba med vårt anfallsspel. Och redan i, som sagt, första veckan i, när vi åker iväg till Turkiet så kommer vi börja jobba med, med ramar och idéer och tankar i vårt anfallsspel och, och, och jobba igenom det ordentligt och sen så tar vi försvarsspelet lite senare. En liten upp och nedvända världen i det normala tillvägagångssättet, men jag tror att det är rätt i det här läget. Träningsupplägget blir ungefär så att nu i december så har vi två veckor och där är det väldigt svårt att jobba med så mycket detaljer runt spelet. Det kommer att vara väldigt mycket spelare borta då några har varit iväg med lans lag och de ska vara lediga lite grann extra och så där. Så att i december månad så, så blir det mer att så börja bygga en fysisk grund. Så det blir mest fysisk träning och några fotbollspass också. Mest för glädjens skull blir det i december. Men sen när vi kör igång i januari då så då blir det en, eh, anfallsspel och fys eh, som blir eh, huvudtemat under under de första veckorna där. Sen när vi kommer in i februari så åker vi på läger igen och spelar i den här turneringen. Eh, Atlantic Cup i eh, Portugal. spela på Algarve sta stadion där och tre tuffa bra matcher. Vi har väldigt tuffa träningsmatcher, vilket är bra. Vi har Nordsjälland hemma också. Eh, och det, där kommer vi få bekänna färg direkt och det är bra. Eh, det gör att vi måste vara på tårna redan från början och, och eh, måste upp på nivå för att kunna klara och prestera i de här matcherna redan direkt. Och där kommer vi sen då sen bygga på successivt lite grann med, med givetvis med försvarsspelet då. Eh, sen går ju det här i efterhand som man känner att vilket funkar, vilket funkar inte, vad måste vi prioritera och så vidare. Så att det, det, det går inte att utgå från ett formulär där. Men det är ungefär så som tänket är. Sen blir det en väldigt annorlunda säsong. Svenska cupen börjar redan i ja, början eller mitten på februari eller väl. där vi börjar med svenska cupen matcherna redan. Eh, där vi har tre svenska cupen matcher. Och eh, sen är det landskapsuppehåll och då har vi ytterligare en träningsmatch där innan senbörjan den 5 april. Och eh, där känner vi att det går liksom inte att arbeta mot en formtopp för Svenska Kuppen. Det blir inte bra, det är för tidigt och eh, det, därför har vi sagt att hela träningsupplägget och säsongsplaneringen bygger på att eh, vi tränar på det sättet så att toppen ska vara någonstans runt c vilket innebär att Svenska cupen-matcherna kommer ligga i en period där vi kanske fysiskt sett inte kommer vara perfekt på den nivån som det är. Men jag tror att alla klubbarna kommer resonera ungefär på samma sätt så att det får vi hantera ändå. Vi kommer ju börja använda GPS i den fysiska träningen då, eller i all fotbollsträning, men framförallt kopplat till det fysiska då. Det betyder att spelarna har en väst på sig med en... Dels att man kan titta på pulsen, men också har man en liten grej här bak som gör att man har möjlighet då vid en GPS med satellit att kontrollera, kontrollera kanske fel ord, men att, att se helt enkelt alla spelares förflyttningar på planen. Hur långt och framförallt i vilken hastighet. Och det är ju för att känna att vi får ut det som vi vill av träningen. Att träningsintensiteten, ligger på den nivån som vi har haft som mål med den dagens träning. Att vi kan korrigera och justera om vi ligger för högt eller om vi ligger för lågt i förhållande till vilken belastning vi vill. Och Om vissa spelare kanske på grund av position till exempel på en träning inte riktigt får den intensiteten som vi vill att den spelaren ska ha, då kan vi korrigera det lite grann efteråt genom att de får köra lite extra, någon som kanske inte har fått det som, det som vi vill att de ska ha. Då. Så där är ju ett väldigt bra hjälpmedel för oss att få rätt intensitet. Och syftet med det är ju att alla spelare ska få framförallt tillräckligt mycket dos av den här högintensiva träningen som betyder att man kan klara av sen i matcherna att löpa i högt tempo och ta de här löpningarna i högsta hastighet även i slutet på matcherna. Och det krävs ganska bra träning för det och den kan vi nu se till så att vi får den träning som vi vill ha tack vare det hjälpmedlet med GPS. Och det är ju Johan Kristoffersson som kommer vara vår GPS-chef. Som tränare så har man den viktigaste uppgiften är att använda de egenskaperna som finns i spelartruppen. Att de kvaliteterna och den kompetensen och de verktygen som finns hos spelarna, det ska man använda på bästa sätt. Och det går aldrig att bestämma att nu ska vi spela så och så exakt, om inte spelartruppens kvalitet passar för det. Det är, det är liksom den första delen i det hela. Men om man ändå ska titta lite grann på tankar och idéer som, som jag har med, med fotboll, så, om vi pratar anfallsspel så känner jag att det är väldigt viktigt att man behärskar båda typerna utav anfallsspel. Dels är det viktigt att vi har ett bra kontringsspel, ett direkt, rakt och snabbt spel som gör att när vi vinner bollen och motståndarna är oorganiserade, så ska vi kunna slå ut de motståndare som finns kvar på försvarssidan och kunna skapa de här lite enkla, snabba målchanserna som väldigt mycket mål görs av i fotboll idag. Det är viktigt att, att ha den delen i spelet och vara väldigt vassa och kvicka och snabba där. Och då krävs det explosiva, snabba, löpvilliga spelare och passningar med, med precision i djupled. Men sen är det inte alltid så att matchbilderna är sådana att man kan skapa målchanser bara på det sättet utan ska man vara topplag och på hemmaplan så är det jätteviktigt också att man har ett bra eget passningsspel. Man kanske möter många gånger motståndare på, egen, på hemmaplan som spelar ganska lågt försvarsspel. Det betyder att vi måste ha ett passningsspel som kan slå ut motståndarnas försvarsspel när de spelar lite lägre. Och då behöver vi kunna ha en, en, en kvalitet i det passningsspelet, vi måste ha en, en säkerhet, vi måste ha en idé. Och framförallt måste utförandet vara på ett sådant sätt att vi med x antal passningar också kan skapa målchanser på egen hand. Och det är den svåraste delen i fotboll. Det är det som, som alla lag jobbar hårt med att försöka få den här sista kvaliteten. Och det kan vara många gånger också så att man har ett bra passningsspel fram till sista fjärdedelen, men där fallerar det. Så utmaningen är ju där att det här passningsspelet inte bara ska vara något passningsspel för passningsspels skull, utan det ska leda till att man skapar målchanser och har mål också. Det där, en balans mellan de här två <laughs> delarna i, i, i anfallsspelet är jävligt viktigt. Ja, vad vi pratar för försvarsspel så är det ju så att där är det viktigt att det är ganska välorganiserat. Inte minst att den ena vet vad den andra gör på planen. Men det finns ju också en variation i försvarsspelet i förhållande till ett högt försvarsspel eller ett lågt försvarsspel. Och Det är viktigt att vi jobbar med den dynamiken, inte minst på hemmaplan. Tappar vi bollen högt upp så är det kanske det normalt att vi kommer försöka vinna tillbaka bollen Då och jobba med snabb, snabb återerövring för att kunna vinna bollen nära motståndarnas mål. Och då är det viktigt att vi är aggressiva, att vi vågar kliva fram, att vi har en backlinje som vågar stå högt för att vinna tillbaka bollen snabbt. Men sen kanske vi tappar pressen och motståndaren får spela sig ur och då går det inte att stå högt för då blir det bakrummet farligt utan då måste vi droppa ner och då kommer en ny fas i försvarsspelet. Då behöver vi omgruppera och komma samman och bli väldigt tajta och få ihop ett, ett, en bra box så att vi kan börja försvara tillsammans på egen planhalva också. Så där, det där, den där dynamiken är, är viktig i vårt spel. Och sen är det hemma är en sak, bortaplan en annan sak. Konstgräsmatcher är en sak, naturgräsmatcher en annan sak. Eh, och så, vidare. så där lever varje match sitt eget liv. Men där måste vi klara av att behärska eh, de olika delarna i spelet. Och där hoppas jag att vi ska kunna jobba så att vi har en spelargrupp som så, så här, har den förmågan och kvaliteten och, och, och speluppfattningen att vi kan läsa av och, och, och jobba på det sättet. Så att ganska styrda ramar i försvarsspelet. I anfallsspelet så finns det ramar och det finns idéer och tankar ett fundament om hur vi ska spela men sen ska det också finnas stor utrymme för improvisation och kreativitet. Framförallt när vi kommer in i motståndarens eh, tredjedel då där det måste finnas möjligheter för spelarna att få utlopp för sina eh, individuella egenskaper då. Uppspelsfasen kanske är lite mer styrda lösningar medan sista tredjedelen så är det väldigt mera fritt. Tittar man på de här stora internationella ligorna nu så kan vi konstatera att eh, under årets säsong så vann både eh, spanska ligan och engelska ligan vanns av lag som spelar 4-4-2 då. Manchester City med eh, Aguero och Tseco på topp och eh, Atletico Madrid med med två forwards också på topp. Och idag spelar Real Madrid oftast 4-4-2 också så att, det har egentligen ingenting med, med, med spelsättet att göra. Men det har blivit någon felaktig bild av att 4-4-2 är, är samma som tråkig fotboll och långbollar och det, det är totalt felaktigt då. Eh, jag känner så här att vi, jag vill gärna att vi, utgångspunkten för vår del ska vara att vi spelar med två forwards. Det kan bli en och en halv också. Att man har en som är lite mer droppande. Eh, det är där vi ska jobba, det är där som är ramarna. Men sen måste det också finnas någon form av flexibilitet runt det. Eh, Europaspelet kan innebära att man får göra lite annorlunda saker. Eh, sen hänger det mycket på vilka typer är det är. Vi pratade innan om att det, det är spelartyperna som avgör lite grann hur man spelar. Vad är det för spelartyper på kanterna? Är det mera passing players eller är det mera djupledshotade, attackerande spelare som kanske slår sina motståndare? In i mittfältarna, är det mer två sittande passningsspelare eller är det en djupledslöpande? Så det där är hela tiden en balansgång mellan olika egenskaper i laget och det är ett pussel som vi ska lägga. Och där det kommer vi jobba med och försöka hitta någon form av grundspel som vi känner att det här känns bra, det här kan vi och det här. Och sen utifrån det sen så finns det alltid möjlighet för kreativitet och eh, improvisation sen i anfallsspelet från eh, spelarna med spelarnas individuella egenskaper. Jag förväntar mig att spelarna är otroligt hungriga inför en ny säsong. Att de är eh, målmedvetna, eh, ambitiösa, träningsvilliga. Att de visar vinnarskalle, att de verkligen vill vinna på varje träning och i varje match. Att de är beredda att offra ganska mycket för att IFK Göteborg ska ha så stora framgångar som möjligt som förening. Men att också offra så mycket som möjligt för att de själva ska stå för, ha så stor framgång som möjligt som, som fotbollsspelare. Lata, bekväma, gnälliga fotbollsspelare, det är bland det värsta som finns. Och det tror jag inte vi har några i, i Blåvitt utan dedikerade hungriga eh, spelare som också är beredda att hjälpa varandra, som kan ge varandra energi. Man är inte 100% varje dag utan någon dag är, någon, är en spelare lite nere. Då är det viktigt att gruppen kan dra upp den så den kommer upp igen på rätt nivå. Nästa dag kanske någon annan är lite gett, några procent down. Då är det viktigt att gruppen drar upp den så att allihopa hjälps åt så att vi kan få så hög kvalitet som möjligt på vår verksamhet. Det, det handlar väldigt mycket om vad man gör i den grå vardagen, att man har rutiner och att man har en atmosfär och en gruppkänsla där alla tar ansvar och alla hjälper till och, och, och sätter kravbilden hög så att vi kan få så bra kvalitet som möjligt på allt vi gör.